Tänkte gå igenom prioriteringsregler, lite repetition. Ibland i matematik så blandar man ihop alla räknesätt, alltså parenteser, potenser, multiplikation, division, addition och subtraktion. Om det finns inga regler för det så det blir huller och buller, kaos om man säger så. Det är därför att vi har regler som vi måste följa. Följer man inte det så brukar jag säga till mina elever, hamnar man i fängelse. Alltså, man får fel svar då. Ja, hur ska man göra då? Så först parenteser, så där, om ni ser det. Och sen upphöjt till, eller potenser, till exempel 3 upphöjt till 2. Och sen multiplikation och division. Och sist addition och subtraktion. Ser ni att multiplikation och division är i samma prioriteringsnivå? Trean då. Jag kommer att berätta sen att man kan göra på ett smidigt sätt detsamma med addition och subtraktion. Jag kommer att berätta det sen. Och då går jag igenom några exempel som ni ser där. Till exempel A. Det är inte så mycket att säga till det, så läser jag direkt. Alltså 5 minus 9, det blir kallare. Så hamnar man i minus 4. Hör ni då, som jag sa, om man vet att räknesättet, alltså subtraktion och addition, hamnar i samma prioriteringsnivå, alltså nummer 4 i den här som vi har. Där. Om den hamnar där, så kan du använda från vänster istället. Så den är jätteviktig. Min lärare sa till mig att det är smidigt, smidigare. Så man säger så, 9 minus 4 är det 5 plus 2. Är lika med 7. Ja, det finns en viss elever som säger att det spelar ingen roll var man börjar. Jo, det är sant. Det spelar ingen roll var man börjar. Till exempel, var vill man börja där? Så har man 9. Negativ 4 plus 2 är minus 2. Det är lika med 7 också. Det är inga problem med det. Men som jag sa, det ska vara smidigare om man gör det från vänster. Okej, i sino då så har vi både är subtraktion, är bara subtraktion. Men ni ser att det finns två tecken intill varandra. Två tecken intill varandra som är lika blir positiv, har vi konstaterat i förra gången. Så blir det, där de är 50, så har man 25. I D så har vi den här nu då, lite ihoppackad här. Så, i D. Så har vi två tecken som är intill varandra, som är olika. Då blir det minus eller subtraktion. Här har vi 16, subtraherar med 9. Då blir det 7. Vi tittar på nästa sida. Vad kan vi få där också? Okej. Så ser ni att det finns olika vi kan göra här också. Till exempel, jag ska bara flytta lite här nu då. Det här är vanliga hittills, men lite vanliga. Så har vi två negativa och den multiplikation. När vi har två negativa, då blir det positivt. Nu då, vi har multiplikation. Den här är multiplikation. Och vi har en subtraktion. Jag brukar inte ändra ordningen, så skriver jag 13 som det är. Och sen subtraherar med. Det är produkten av 2 och 5, så skriver jag under. Och sen räknar jag det. Det är ett smidigt sätt att göra också. Därför att om man ändrar, många elever säger så här, 10 minus 13. Det är fel. Jag garanterar att det är fel. Okej, i C, det är lite annorlunda. Så ser du den. Det är strecket där, långt streck där. Långt streck där. När det händer så, egentligen det finns som
lite osynlig parentes till täljaren och osynlig parentes i nämnaren. Det betyder att vi måste göra parenteser först. Man skriver inte det, men den som berättar till oss på grund av det är långsträck där. Om det inte är långsträck så följer ni enligt den här regler då. Till exempel är det så här, negativ 2 minus 8, så 2 minus minus 3. Så ser ni att den här måste ni göra först. Därför att det är division. Men inte så när det är lång division. Det är inte så. Ni får inte göra på det här sättet. Ni måste följa reglerna. Att det är. Det måste vara två där. Att det är parenteser först. De skriver inte ofta. Så. När det är lång parentes där. Så säger vi att vi tar täljaren först. Så har vi negativ 2. Subtraherar med negativ. Subtraherar med 8. Så har vi negativ 10. Och sen vi har två tal in till varandra igen. Så det är 2. Adderar med 3. Så har vi negativ 10. Dividerar med. Summan av den är det 5. Så får man negativ 2. Här då. Så har vi en kvadrat där uppe. Två där uppe. Upphöjt till. Men vi har också parentes. Så vi gör först parentes. Som sagt skriver jag som det är. Sen under parentesen. Så har vi 1. Så tar här med 3. Har vi negativ 2 där. Upphöjt till 2. När negativ inom parentes upphöjt till 2 betyder så här. Negativ 2. Den här många elever har problem med. Därför att de tänker att det är så. De är inte lika. Negativ 2 med parentes upphöjt till 2 är inte samma som negativ 2 upphöjt till 2 utan parentes. Den här kan bli så. Det är bara ett negativ. Men den här, det är två negativa. Så du har två negativa. Då har vi positiv. Den här negativ där som jag har skrivit har jag bara skrivit om från förra gången då. Så har vi 6. Kom ihåg den. Den här är jätteviktiga. Jag har många elever som har problem med det. Det är samma sak C och E. Ska vi titta närmare. Alltså 2 intill varandra som inte är lika. Så 24 blir det minus där nu. Så har vi 18. Precis. Och sen negativ 2. Subtraherar med negativ 4. Så blir det negativ 6. Division, det är bara en negativ som ni har där, så blir det negativ 3. Jag ska berätta att jag har också löst uppgifterna från 1104 till 1118 och försöker lösa också de andra. Men titta gärna på min kanal. Ha det gott!